Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. För ett litet tag sedan så gjorde jag en 10 stycken asbra produkter under 100 kronor. Idag tänker jag att vi gör motsatsen och det är helt enkelt 10 stycken asbra men ganska dyra produkter som inte kostar under 100 kronor, så mycket kan vi säga. Allting är inte super dyrt den här gången, men det mesta är bra dyrt alltså. Så jag tänker direkt att vi hoppar in, och det första jag vill prata om är faktiskt min favoritparfym just nu, och det här är Olympia ifrån Paco Rabanne. Det här är intensversionen, den här köpte jag i julas, och ni tänker, men du har knappt använt den, men det har jag. Det här är en intensversion av min favoritparfym, och den håller så länge, den är så, luktar så gott. Den håller jättelänge, den sitter fint på huden, den doftar gott länge. Och jag tycker verkligen att alla ni borde gå och titta efter den här när ni är på Kik, Sephora, Åhléns, vilka nu som har det. Och kika på denna, eller lukta på denna, för den luktar så fruktansvärt gott. Amazing. Oj, nästa grej som jag tänkte vi skulle prata om är någonting från ett av mina... Nu la jag det, ett av dem på marken. Jag hade 4 i handen, nu får ni se 3. Det här är ett av mina favoritmärken, det vet ni mycket väl. Och det är färg. Och de har ju släppt nya läppstift som heter Kiss Me Now Lipsticks. Och de här är inte super dyra, men jag ville verkligen passa på att prata om de här. Jag har 4 stycken färger. Det är vanliga traditionella bullet läppstift. Vi fick ett när vi var på Daisy Expo, och sen hade jag några sedan tidigare. Här i min hand så har jag Barcelona, Prag och Budapest. Jag har också Aten som jag har på läpparna idag, som nu då ligger på marken. Och jag älskar dessa, formulan är super bekväm. Jag har för övrigt gloss på mig om ni tycker att det ser lite glossy ut. Men de här är super bekväma, de är super härliga på läppar överhuvudtaget. Bulleten är jättesnygg tycker jag, bara med färglågan, och det är en jättelyxig sån här liksom klicket liksom. Jag gillar de här super mycket, jag tycker verkligen att det här är en av de bästa släppen som färg någonsin har gjort. Det säger en del, och om ni undrar så kommer det en... Den bästa produkterna är från färg för övrigt, för att jag har så mycket att prata om. Men det här är verkligen ett helt fantastiskt formula, jag tycker om dem jättemycket, de är bekväma. Det finns inte jättemånga färger, jag tror att det finns 8 ute. Jag har som sagt 4. Och jag gillar som sagt de här super mycket. Så bra jobbat, amazing. Sedan så ska vi prata om när de här kommer ramla åt pip, åt fanders. Jag ska se om jag kan ställa de här fint nu. Nästa grej är väldigt dyr och jag tycker om väldigt mycket, och det är Bobbi Browns Vitamin Enriched Face Base. Och det här är precis vad det låter. Gillar du inte citrus så borde du hålla det borta, men magar. Det här är precis vad det låter, det är en face base. Det är alltså lite av en hybrid mellan dagkräm och primer. Den återfuktar och lämnar en ganska slät, ganska ifylld yta, eller vad man ska säga. Det är inte den mest återfuktande primern jag har i hela min kollektion, eller jag kallar det primer då för det är ofta så jag använder den. Men den gör någonting mer, den nästan blurrar huden lite utan att typ lämna mig torr. Alltså den återfuktar och ger som ett litet filter typ på huden. Jag älskar denna, den här är inte billig. Jag vet att det är många youtubers favoriter. Jag vet att Tati tycker mycket om den. Jag vet att Jeffree Star älskar den. Det brukar de prata om i Smink och skönhet, som är min Facebookgrupp. Och jag tycker i alla fall att det här är en jättebra grej. Ett litet minus är att den luktar ganska starkt. Den luktar ganska starkt utav citrus. Jag tycker att den luktar gott. Den påminner väldigt mycket om It Cosmetics CC Cream, om ni vet hur den luktar. Och jag tycker inte nödvändigtvis att det är dåligt att den luktar, men den luktar ganska starkt, så om man inte tycker om det så får man hålla sig borta. Men annars tycker jag verkligen att det här är en av de bästa produkterna för priset. Jag gillar heller inte riktigt att det är i en liten tub, men jag har en liten spatel här som jag brukar ha bredvid, där jag plockar ur produkt med. Och jag tycker jättemycket om den här. Enda nackdelen med att ha en sån här produkt som man tycker så mycket om är att jag snålar så mycket. Jag tänker jämt såhär, åh jag ska bara använda den på min bröllopsdag och på baler och galor, och sen bara, det är smink, det kommer bli gammalt. Det vet du vad, Marietta, eller? Eller? Anyone? Så, jag borde använda den mycket mer än vad jag gör, men jag älskar denna, rekommenderar den till alla. Jag tror att de flesta hudtyper skulle älska den. Om inte annat som sagt som en primer, som typ en återfuktning innan primer. Och det behöver alla hudtyper, alla människor. Så, amazing. Jag köpte 2 saker när jag var i Stockholm på Sephora. Och alltså i januari. Och båda de sakerna, eller jag köpte lite fler saker, men 2 av de sakerna är med i den här videon. Och det ena är det här. Det här är Natasha Denona, och det här är hennes mini sunset palette. Och så här ser den alltså ut, och det är hennes sunset palette i ett superlitet format. Och holy
motherfucker vad jag har använt den här. Om ni följer mig på Instagram så har ni sett mig använda den här så många gånger. Alltså jag älskar denna. De här bruna matta skuggorna använder jag mer eller mindre varje dag nu. Och skimren är bara så himla. Kolla här nu när jag swatchar skimren bara. Kolla här är bara två stycken. Alltså de här är så fina. Den här kombinationen är ju också to die for. Men alltså de är så fina. Alltså du vet, ingen effort, ingenting. Det här är den perfekta reset lilla paletten om man gillar varma skuggor. Och det gör ju jag. Även om jag är så här mycket för färg ni vet, så är ju ett varmt smoky eye liksom så underrated. Så jag älskar den, jag är så glad. Den här kostar 300 kronor på Sephora. Jättemycket pengar för en så här liten palett. Men jag ville testa formulan innan jag köpte en stor palett från Natasha Denona. Och jag vet fortfarande inte om jag kommer köpa en stor palett från Natasha Denona. Men jag tycker verkligen att den här är helt magisk. Och om du är en sån person som har en eller två paletter kanske, och inte 150 som jag har, så kanske en stor Natasha Denona palett kommer ta slut lite mer. Och då kanske prislappen är lite mer värd. Men jag älskar i alla fall den här jättemycket. Och tycker verkligen att du ska kolla in den om du är på Sephora. Eller något annat. Jag länkar givetvis alla här nere. Mycket av de här produkterna finns på Cult Beauty och Beautybe och sådär. Och jag kommer länka allting där nere. Och det är reklamlänken så du vet. En annan sak som jag inte haft jättelänge i min kollektion, men som Elin har rekommenderat mig om, jag har pratat om det några gånger förut. Det här är Beckas Backlight Priming Filter. Och det här är alltså en skimmer primer kan man väl säga. Eller, oj. Den hade blivit lite, det sprutade på hela mig. Oj, det lät snuskigt. Oj. Men i alla fall, alltså det är som en, jag ska se om jag kan, man ser det ute. Det är som en, det är som primer som är super återfuktande och ger ett jättefint glow. En av de bästa glow primersarna utan att se ut som en liquid highlight liksom. I'm not about that life. Vill jag använda liquid highlight så använder jag liquid highlight liksom. Men jag tycker jättemycket om den här, framförallt att den är så återfuktande. Det är inte min absoluta favorit återfuktande primer, det är Smashbox Primerizer, det vet ni om. Men jag tycker att det är ett jättefint alternativ om man vill ha lite mer glöd till huden. Smashboxen återfuktar lite mer. Och den här ger lite mer glöd, om ni förstår. Men jag tycker super mycket om den här. Den är stor, den är bra. Jag gillar inte glasförpackningen. Annars är det här en fullpott. Pumpen är bra, flaskan är bra. I love it. Sedan har jag någonting som jag har ju varit nominerad i Daisy Beauty Awards. Nej, jag har inte varit nominerad. Jag har suttit i juryn för en jurygrupp. Och det var ju den multifunktionella produktkategorin. Och vid det här laget, eftersom jag nu då pratar om dem, så vid det här laget så har ni ju redan sett resultatet utav det. Och det kommer en video, tror jag i alla fall, specifikt om de nominerade i min kategori. Men någonting som jag tycker borde få väldigt mycket mer uppmärksamhet än vad det får är Vita Liberatas Beauty Blur. Det här är alltså deras hybrid också. Det är som en dagkräm, primer, återfuktande grej, lystergivande, whatevs. Och till och med lite täckning. Och då menar jag lite. Det är lite som backlight priming filtret att den är så. Men den blurrar huden, allt går på jättefint på den. Och jag kommer älska den här i sommaren. För i sommar, för den ger bara, den bara jämnar ut det minsta lilla, du vet, super lite. Och ger en sån glöd på huden utan att känna sminkad liksom. Älskar denna, jag har redan köpt den här, precis den här, och en mörkare färg. För de finns i några olika färger, det här är den ljusaste. Att ha i mitt kit, alltså oh my god. De är dyra, men perfekta, alltså det är stor storlek. Det är en plastflaska, det är en pump. I love this, det här är verkligen bland det bästa jag har testat i år. Och jag har som sagt inte fått prata om det ändå. Jag har testat det ungefär sedan i julas. Och jag har inte fått prata om det eftersom vi inte har fått prata om det förrän galan var liksom, vad vi tyckte om produkterna i våran kategori. Men amazing, så jävla bra gjort Vita Liberata, amazing. Jag vet att de har en body blur variation av den här. Den vill jag testa, så bär. Nu ska vi se. Nästa grej har jag i minis, men de finns ju givetvis i stor storlek, jag kommer länka en här nere. Det här är Stila's Glitter och Glow, deras liquid eyeshadows. Det här i kombination med Natasha Denona är det jag har använt varje dag som jag inte har filmat under hela januari. Mer eller mindre alltså. De här är löjligt fina. Jag har de här i Plum On, Diamond Dust och Smoky Storm. Och alla gånger ni har sett mig har det så här glitter som fejdar uppåt in i brun, då har det varit de här. Och framförallt har det varit Diamond Dust, den har jag använt helt klart mest. Men jag älskar de andra två också. Så fina, det finns ingenting som det. Mina glitterskuggor ifrån till exempel Pixie och så här är jättefina.
superlätta att jobba med, men det är ingenting som slår de här från Stila. Jag vill ha fler, de kostar en hel del, så jag har inte köpt några andra än de här minisettet då som jag köpte i, kanske på Black Friday eller så. Någonting sånt. För jag har haft dem ganska länge nu, använt dem så mycket. Det här är den bästa everyday makeupen alltså. Älskar den, alltså nu everyday för mig är ju då glitter och glamour, ni vet. Älskar i alla fall denna, så himla bra. Rekommenderar dessa till alla. Så bra, så bra. Jag har 3 produkter kvar så jag får dra igenom lite. En sak som jag tror tyvärr inte säljs längre, men jag måste nämna det. Jag köpte den här när vi var i på Sephora i januari då. Och det här är alltså Omega, nu ska vi se vad den här kallas ens. Omega Glaze All Over Foil ifrån Marc Jacobs. De är precis lika stora som Marc Jacobs bronsen som ni vet att jag älskar. Och nu ska ni få se på det här glowet. Ni tittar här. Alltså, ni tänker, men gud, den här är alldeles för mörk för dig, Margareta. Vad i helvete. För det första är den det. No shits. Men jag har använt den här på min kropp, på mina ögon. Jag har också använt dem som highlight. Då får jag vara lite mer försiktig och eller blanda med en annan highlighter. Men oh my god, förpackningen är goals. Jag älskar Marc Jacobs. Den här färgen är så jävla fin. Hoppas att de kommer ut med fler. Kanske inte den här storleken, men i den här formulan. För formulan är magisk och jag älskar det guldiga, även om inte det är så sexigt så här när man har fingerprints, så älskar det. Så himla standard att mitt batteri tar slut när jag är som mest passionerad över någonting. Jag bröt ju där då, men min absolut nästa favoritprodukt som är dyr just nu, det är verkligen Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer ifrån Too Faced. Jag har förövat den här i färgen Snow. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Om jag bara får välja en annan concealer just nu så är det den här, eller Makeup Revolutions Conceal Lock Define. Det här är den mest täckande concealern som inte lägger sig i mina rynkor. Den här är jättebra, den är lika hög täckning, om inte mer än till exempel Tarte Shape typ. Älskar denna, men den är inte alls lika torr och jobbig att jobba med. De här finns i en himla massa färger, jag använder den som sagt i Snow. Andra fördelar är att förpackningen är stor, det är inte alltid en fördel, men den är snygg. Och det är 15 ml den här, och den kostar likadant som en annan concealer i samma prisklass som kanske är 7 ml liksom. Amazing, den här kommer räcka för alltid, för man behöver verkligen. Till båda mina underögon hade jag bara blup, blup, det hade räckt. De där två små pluttarna hade räckt till mina underögon, sen att jag gillar att kaka på det. Men för att täcka saker bara sådär. Alltså, det är så lätt med den här. Den är så bra, finns en massa färger. Snow är den, inte den ljusaste. Det finns Swan också som är gulare. Nej, den är mer rosa och ljusare. Jag tror att det är så. Men den får gärna komma ut i ljusare färg, för att jag vet att det är några av mina kompisar. Camilla bland annat, ni vet, Cakeface Cammy på Instagram. Jag vet att hon har haft lite problem med att den ljusaste är inte ljus nog för henne. Så annars är det här den perfekta concealern tycker jag. Om jag får välja, I love this one. Jag har aldrig varit med om maken. It's amazing. Den sista produkten som jag tror vi ska prata om idag, och jag tror att jag pratat om innan, men jag har verkligen blivit nykär i den här, och jag älskade den när den kom. Använde den jättemycket när den kom, sen rådde den i flera månader. Jag tog inte med den till Göteborg när vi var där förra året, i 3-4 månader. Men sen när jag kom hem så blev jag verkligen kär i den, och nu har jag använt den så mycket, och det är, det här är alltså Fenty Beauty's Invisimatte Blotting Powder. Och då tänker ni, vad i helvete ska hon ha blotting powder till? Hon är ju torr. Men jag älskar blotting powders för att de inte alls lika tjocka och tunga som ett annat puder. Det här är alltså ett pressat puder, och det är väldigt likt tycker jag Isadoras. Det här är också ett blotting powder som jag tycker om att sätta under ögonen och sådär. Och det är liksom för att de inte är så tjocka, och som ni ser så ser ni att jag har grävt ett ganska djupt hål i den här. Det är inte långt ifrån pärn i mitten skulle jag säga. Tycker super mycket om den här, jag tycker att det är en jättebra produkt. Och jag har hört att väldigt många tycker om den för vad det är också. Alltså ett blotting powders, alltså som är till för att få bort oljor och matta ner under dagen. Och det är obviously inte så jag använder den, men jag älskar det. Jag hatar förpackningen. Egentligen inte för att det är en okej förpackning, men ser ni här nu? Den är liksom smalare här uppe och där nere. Det stör mig, jag vet inte varför det stör mig. Och det är samma sak, why did it have to be så här? Jag hugger mig de här hela tiden. Och jag öppnar hela tiden i handväskan. Den så här. Ja, det blir inte bra. Jag tycker inte om det. Men det är en väldigt bra puder. Fruktansvärt bra puder. Och jag tror att det är ett ganska stort 8,5 gram. Om jag bara tittar på det här då. Det är 9 i Isadora som jag anser är ett ganska standard puder. Så jättemycket bra. Plus att jag tycker att man inte alls slösar lika mycket puder om man har pressat mot ett
löst liksom. Så I love this. Men jag tror att det var allt. Woo! Det var allt. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Har ni några bra produkter som är på den dyrare sidan som ni tycker att jag ska testa, let me know här nere. Det kommer massa roligt på min kanal framöver, så glöm inte bort att prenumerera. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!